De små människorna i dagens Sverige, säger han. Och nu ska han sjunga sången som han faktiskt har skrivit till sin alldeles egna son. Här är Staffan Hellstrand tillsammans med Birgit Lindbergs barnkör från Umeå. Och de sjunger tillsammans Underbarn. Du är ute hela dagen med din pappas kniv. Och du märker allt du hittar. Och din mamma löser korsord som hon löser allting. Klockan är fem. Det är dags att gå hem. Men du trycker i ett skyddsrum. Staffan Hellstrand, välkommen hit. Tack så mycket. Du, jag såg ett citat, förstår du, häromdagen som jag tyckte passade bra på dig. Den som går sina egna vägar behöver ingen karta. Kan det stämma på dig det? Måste jag tänka lite här. Jag har varit uppe länge idag. Så, jag så du menar att det tar lite tid? Ja, det tar lite tid. Ja, det stämmer kanske i viss mån. Så, man har ju alltid sina förebilder och sina liksom folk man sneglar åt och sådär, men min musik har väl försökt göra i alla fall musik som jag själv har tyckt om hela tiden. Mm. Inte. I en av de populäraste melodierna som du gjorde på 90-talet, Lilla Fågelblå, så sjunger du Livet är så underbart i en av textraderna. Mm. Vad betyder livet för dig?
Ja, det är det jag har här. Så att, och jag tror inte direkt på något annat liv utanför det här. Så det är klart att det betyder väldigt mycket både för mig själv och för de människorna jag får möta här. Mm. När börjar musikerdrömmarna för dig? Väldigt tidigt faktiskt. Jag tror jag var 7 år eller något sånt där, tror jag. Hade min framtid utstakad. Men vad då? Satte du dig ner och tänkte bara, jag ska bli musiker? Var det så? Nej, men det där, jag gillar det här popstjärnelivet då. Dels var jag ju väldigt tokig musik. Jag köpte första popsinglarna och de gick väl 1000 gånger på en sån gammal grammofon. Och sådär. Mm. Så att jag lyssnar ju väldigt mycket. Jag har alltid varit väldigt mycket inne i musik. Lyssnat mycket på musik. Och sen var det en fascinerande värld här, popvärlden. Men din pappa arbetade som kärnkraftsfysiker och din mamma var engelska lärarena. Jag undrar, hur var reaktionerna när du kom hem och sa att nu ska jag ska bli musiker? Ja, de har väl alltid stöttat mig sådär, så att jag hade känt något motstånd direkt. Mm. Du kände aldrig att du behövde göra revolt? Jo, det har jag väl gjort på andra sätt, men inte just när jag blev musiker blev jag väl inte förrän några år över 20 då jag började. Mm. Spela på allvar. Mm. Du har haft ett väldigt mångfacetterat liv tycker jag för bara 43 år, får man säga så. Du har bott i Stockholm, i Nyköping och på Long Island utanför New York. Har det här påverkat dig på något sätt, alla de här olika orterna? Ja, det är klart de har gjort. Det har de gjort på vad sätt. Det är väl alltid svårt att säga, men jag har ju växt upp i Nyköping då, som är en mindre stad. Och det är säkert väldigt annorlunda mot att till exempel växa upp i Stockholm. Mm. Det är det nog. Men sen har jag bott i Stockholm väldigt länge, så att jag ser det också som min hemstad. Mm. Många människor, när man läser om dig, så rockpoesi, rockpoet. Det svenska språket och ordens betydelse verkar betyda mycket för dig. Är det riktigt uppfattat av mig? Ja, det är väl. Jag ska ju sjunga dem och då är det väldigt viktigt att de betyder någonting för mig. Mm. Det är det. Stämmer det att du har brevväxlat med Ivar Lo-Johansson en gång? Ja, en liten kort brevväxling var det. För vi gjorde en låt om honom som hette Lodo, en rocklåt. Mm. Som han uppmärksammade då. Så skrev vi lite till varandra. Mm. Han skrev fler brev till mig. Det var rätt kul. Mm. Men du tyckte om hans böcker också? Ja, det är en av mina stora. Det var därför jag skrev en låt till honom. Mm. Det är en av mina stora. Kanske min enda idol då, om jag ska ha någon sån. Vilken är favoritboken? Med Ivar Lo. Mm. Godnatt jord, tror jag. Mm. Tycker jag är fantastiskt epos. Förut hörde vi Underbarn. Mm. Det handlar om utslagna människor här i världen. Ja, just det. Du sa innan att det handlar om min son, men det måste vara någon missuppfattning någonstans på vägen. Det handlar om utsatta barn i största allmänhet. Mm. Då hoppas jag att det inte inkluderar mina barn. Att han är lycklig. Ja, det är huvudsaken. Mm. Nu ska vi alldeles strax få höra någonting som handlar om helt andra saker. Vad är det, Staffan? Det här är en låt som heter Kromad svart och det handlar om en person jag spelade med en gång för länge, länge sedan som inte finns bland oss längre. Och skrev den här låten till honom då, kan man säga. Dörrarna till teatern slogs igen. Inget speciellt, bara att jag gick en annan väg. Så Olas röst på telefon, att du bara vandrat härifrån, från din stora fest och all musik vi tänkte på. I din blick alla hinder, alla spår, fast du glittrar där du står. Amfetamin och alkohol och en kromad svart Les Paul. Och så ville du bara gå, och nu är du så långt bort härifrån. Ensamhet kan vara ett gift och en absolut magi. Den som bara trälar på kan ändå aldrig helt förstå. Nittras upp och alkohol, man tar så mycket som man bara tål. Och
också ännu mer om man ändå inte hittar ännu mer om du ändå bara hittat din röst.